så var jag nog den mest handikappade jäkeln som någonsin hade satt sin bok på universitetet. Studierektorn räknade upp moment efter moment som jag var tvungen att klara av för att kunna läsa vidare i kursen. Små finmotoriska moment. Och jag fick ju även höra att jag skulle ta upp tid till mina klasskompisar. Tappa den här lilla tandkrämstubbskorken för säkert 7:e gånger i rad. Men mamma, hon bara stod där och tittade på mig. Jag kommer ändå att kämpa lite. Jag ska inte ha tillbaka den. Till slut så fattade hon vad jag sa. Och i bakfrukesättningen. Det är ju hur lätt som helst att få pengar från Försäkringskassan.